Här präglade Sveriges första kristne kung, Olof, det första myntet i Sveriges första stad. Olofs dotter, Ingegärd, blev ortodoxt helgon och känd som Anna av Ryssland. Kan detta vara en ring som tillhört henne? Runt 6-7 magnifika stenkyrkor upprättades här i Sigtuna under den tidiga medeltiden. En av dessa var Sankt Olofs kyrka. Här finns spår av vikingar. Vem var den fåfänge Arnund som lät resa denna runsten över sig själv? Och kan denna Sigtuna-viking vara Sveriges äldsta porträtt? Det här är Sveriges minsta rådhus. Vad gör man där? Hur använder man en brandsvabb? Och var tog alla skomakare vägen? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Sigtuna museer.